allihopa! Vi noterar att veckorna är jobbigt. Har Malik varit med om det här? Malik? Vet du? Vadå? Och detta leder oss in på redovisningarna som ni ska hålla om ett par veckor. Värmen. Nej, alltså. Fan, varför kan jag bara inte det här då? Isarna smälter. Har du någonsin känt att munnen har blivit helt torr eller har fått svettiga händer? Och allt det här kanske bara händer precis innan du ska prata inför klassen i skolan. Då har du kommit till rätt ställe. Jag minns en gång i fyran så hade vi konsert med några klasser från min skola. Och så skulle jag sjunga solo. Och jag blev jättenervös för det var mitt första solo på, alltså, i liksom hela mitt liv typ. Mitt på konserten då jag skulle sjunga den här lilla biten. Då så glömde jag helt bort vilken tonart jag skulle sjunga i. Och jag blev så nervös så jag bara stannade, jag blev alldeles tyst. Och det tyckte jag var lite jobbigt. Fast i efterhand när jag fick respons från andra så sa de att det knappt märktes. Så det känns som att jag gjorde det, att det kändes som att det var en större grej än vad det egentligen var. Jag tyckte det var jobbigare förut att prata inför en grupp. För att alltså, då hade man inte övat lika mycket och man blir ju liksom vanare och vanare ju mer man gör det. Men det blir ju alltid lite nervigt när man ska göra det för att man kanske har en ny lärare eller nya elever i klassen eller något sånt. Och sen kan det bara vara jobbigt att stå där ändå för att det är så många människor som lyssnar på en. Det finns många grejer som du kan göra för att det ska kännas lite lättare att prata inför klassen. Ett tips är att förbereda dig. Skriv ner vad du ska säga och öva, öva, öva. Tips nummer 2. Skriv ner stödord så blir det enklare för dig att komma ihåg vad du ska säga. Tips nummer 3. Minska pressen på dig själv. Försök att tänka att det faktiskt inte behöver bli perfekt. Ibland blir det bara som det blir. Det är okej att tappa bort sig och glömma vad man ska säga. Som jag gjorde nu. Tips nummer 4. Försök att ta det lugnt. Även fast du bara vill få klart det så snabbt som möjligt så hjälper det faktiskt att bara ta det lugnt. Och min kompis sa att den var väldigt nervös inför någon, att de skulle prata inför klassen. Då skulle jag nog föreslå att bara ta det lugnt, ta några djupa andetag. För det är ju väldigt enkelt att man stressar upp sig och kanske börjar prata för snabbt eller man säger fel ord bara för att man tänker så mycket på att man ska göra fel. Fast några djupa andetag kan hjälpa väldigt mycket faktiskt. Tips nummer 5. Fokusera mer på dig själv och inte publiken. Folk som kanske tycker att det är jobbigt att stå och prata inför en grupp tycker just att det är att alla kollar, någon är där borta, viskar lite och så tänker man kanske i huvudet. De viskar säkert om mig, det är jag som är dålig. Men det de säkert viskar om är bara såhär, vad ska vi göra efter skolan? Sådär. Så jag tror inte att man ska vara så orolig över det. Tips nummer 6. Våga berätta för någon om hur du känner. Den personen kanske kan peppa dig eller stödja dig på något sätt så det blir lite enklare. Tips nummer 7. Att vara modig är att göra saker som man är rädd för. Så att stå och prata inför klassen när det egentligen är det sista du vill göra, det är verkligen modigt. Tips nummer 8. Sist men inte minst, lita på dig själv. Du kommer att klara det. Och när du är klar med det så kan du ge dig själv en klapp på axeln. Jag lovar, du är inte ensam. Du är inte ensam. Jag lovar, du är inte ensam.